Hej och välkomna till den tredje delen av Göteborgs stadsmuseums påskkalender. Det är här vi går igenom dagarna i veckan före påsk. Och idag har vi kommit fram till den som ibland kallas för vita tisdagen. Men det är egentligen fel. Ja, lika fel som att måndagen innan ibland kallas för blåmåndagen. Ja, de här hör egentligen hemma några veckor tidigare, vid fettisdagen. Men varför har de här namnen hamnat fel då? Jo, det är för att påsk och fettisdag, de hör liksom ihop. Hur då? Jo, nu sjunger vi. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen vara fram till påska. Nu är det jul igen, nu är det jul igen, och julen vara fram till påska. Men det var inte sant, men det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Ja. För en länge sedan så ingick det en fasta på 40 dagar på våren. Den tog slut på påskafton, och räknar vi 40 dagar tillbaka från påskafton så hamnar vi på en tisdag, på fettisdagen. Och vad innebar då det här med fastandet? Jo, det innebar att du inte fick äta en massa saker, till exempel sånt som var vitt. Och det här, det har påverkat både början och slutet av den här fasteperioden. Fettisdagen var sista dagen när du fick äta någonting som var bakat på vitt mjöl, på vetemjöl. Och då passar vi alltså på att frossa på semlor. Och det är möjligt att det är därför som den här dagen också kallas för vita tisdagen. Det var sista vetemjölsdagen på ett tag. Något annat vitt som man inte fick äta, det var ägg. Och det var ju väldigt synd, för det är ju just på våren som hönorna börjar värpa igen. Ja, då fick man helt enkelt ta och samla ihop äggen i en korg och vänta tills fastan var över, vilket den är på påskafton. Och då kunde man helt plötsligt börja äta massor igen. Och det är därför vi har ägg till påsken. Så fastan varar alltså i 40 dagar mellan semlor och påskägg.